Välkomna till Gräsklipparmannen. Jag har precis bytt ett luftfilter här. Jag visste inte att det skulle filma nu, men det glömde jag av. Vad kul! Välkommen till en ny dag. Idag tänkte jag att vi skulle göra en service på denna maskinen. Så alla delar, luftfilter och tändstift så, det kommer finnas i beskrivningen. Detta är FR 2312 MA heter denna modellen. En av de mindre maskinerna Husqvarna har gjort då. Och det finns en Husqvarna som är ungefär samma, det är bara en annan färg på den. Kan tänka mig att den klipper upp till en 1500 kvadrat eller någonting sånt där. Man ska inte ha dessa på stora tomter. Finns lite nackdelar med de här maskinerna. De här remmarna äts ganska mycket de här. Inte så där jättebra konstruktion. Men det är fortfarande en liten maskin. Aggregaterna är väldigt lätta att de knäcks. Tonen, att de böjs hit och dit då. Annars är det hyfsad maskin. Jag tror den kostar runt 25 000 en sån här maskin. 25-29 000 någonstans där de kom ut där. Men vi kör på då. Vi ska bara säga att Alex är fortfarande på kurs och vi har tvungna att ha den här telefonen så det kan bli lite sådär med ljudet och sånt. Det blir en video igen med ljud och lite grejer. Men vi håller på nu och kollar, många som har sagt till oss, kolla om ni skaffar myggor, man kan ha sådär på sig. Vi håller på att kolla det nu. Plus att vi väntar på våra nya kameror också då. Så, men vi gör det bästa av situationen. Vi gör det bästa av situationen, absolut. Så byter vi filtret. Sen när jag satt hemma igår och vi tittade på filmen vi la ut igår. Satt vi filtret åt fel håll, vet du. Det gör ingenting egentligen. Men man ser ju inte att det blir skit här då. Men bensinen ska ju färdas i den här riktningen då. Så den ska ju sitta i pumpen. Så. Och så sätter du slangen där. Så tänk på det när ni byter de här filterna. Det är ingen fara på taket om ni vänder dem fel, men då ser man ju inte skiten va? Då hamnar ju skiten i under där. Så är det. Ja, vad ska jag säga till dig nu då Rebecka? Att har du haft det bra och så ja? Ja, jag har varit hos tandläkaren, det var rena rånet. Bara Ja. för att ta lite bilder och titta i munnen. Du själv då? Ja men det är bra. En ny dag. Idag blir det ganska stressigt. Kolla hur den ser ut där vet du. Så här får vi nog göra en grundlig tvätt på den här. Det ser för jävligt ut. Kolla här. Mycket spindelnät där inne. Det är ju... vad trevligt. Sen fick vi en ytterligare kommentar om att smörja efter när jag tvättat maskinen och det är helt riktigt. Men vi gör ganska mycket, vi gör lite jobb och så utan, ni ser inte det. Vi kanske pysslar om dem lite till. Så det är självklart att vajrar och så, jag brukar alltid smörja upp det, sen gå ut och tvätta det och sen gör jag lite smör till. För då har det sjunkit in i vajrar och lite grejer då va. Ja, vi kan ju inte ha allt på film. Ja, herregud, det går inte. Men det är ändå kul att folk påpekar det. Folk är väldigt observanta på kanalen och det gillar jag. De kommer med mycket bra idéer och grejer och hit och dit då va. Så är det. Och idag kan man gå på Facebook på SVT Nyheter Halland. Så kan man se när du är och gänget här är med. På tv ja. På tvn kan man se det. Eller i sin telefon eller vad man vill. Rätt kul faktiskt. Ja. Även på våran Facebook har vi lagt upp det. Ja. Och Instagram. Ja. Och TikTok. Och TikTok. Gäller att vara med överallt. Ja, det är sant. Ja, det är det. Detta är en 11,5 hästars blickmotor. Som du vet i alla fall. Går i strax över liter. Gör det.
blir nog rätt mycket tvätttid på den här känner jag. Ja, då pausar vi och så länge. Jag vill ha fisket. Jag vill gott då. Sådär. Ja. Ja. Det var jätteroligt att komma med tv och det. Det var större bättre va? Ja, det var roligt. Mm. Det är kul att ändå en kanal som hjälper folk, att det liksom uppmärksammas. Mm. Jag menar bara på en timme så fick du 30 prenumeranter. Ja. Och återigen, jag vet inte hur mycket vi kan tjata om det, men det är gratis att prenumerera. Det är ingenting som kostar, inte ens det. Mm. Nu kommer det bli väldigt mycket maskiner. Ja, vi väntar och pratar lite. Du får prata lite högre i så fall. Ja. Oj då. Hoppar en spindel där nu så dör jag. Vi pausar lite där. I den här maskinen så kör ni vanlig S och E30 rak olja. Se. Och ingen mun på den heller. Nej, han tyckte inte det var så roligt. Vet du. Nej, men vi kanske tycker det är kul. Ja. Ja, jättekul. Och hur mycket skulle det vara där, sa du? Runt 1,2 ungefär. Den var Herregud. den full den här. Mm. Är det 1,4 i de luckorna då? Sen var det en kille till som nämnde, jag kommer inte ihåg vad han hette nu, men han nämnde någonting om oljestickan. Att en del motorer kan man mäta oljan så. Och en del måste man skruva i och kolla oljan. Men det är så lite alltså. Jag brukar alltid skruva på den. Jag brukar kolla den så lägger jag mig lite nedanför maxsträcket där. Och när jag skruvar på den så blir det bra. Vet du, ibland är det mer jobb och ibland är det mer jobb att tvätta maskinen än vad det är servaren. Ja, det är det jag menar då. Då ska man egentligen säga till kunderna, tycker jag, att innan vintern är liksom, se till att...
här förmetet var jävligt bra. Är det okej om jag går in nu? Jag säger att det är okej. Den är för liten. Den är kort i hjulbasen där. Nej. Jag kan ändra måtten på den vikten. Oj, vad fin den blev. Ja, jag får ta det i pissen och ta över nu. Lite såstartade. Men den blev ju ren i alla fall. Ja, men det blir lite såstartade när det är massa Vatten. i vattnet. Gud, det ser... Jäklar vad fin den blev. Jo, det blir bra. Ja. Ja, du gav medlet 5 stjärnor av 5 eller? Ja, jättebra. Kul! Jag har inte provat det. Det är första gången jag provade med Alex. Jag har köpt innan. Ja. Det är jättebra. Ja, det verkligen glänser. Jag tror att jag hade kunnat... Man kan sätta av det utan högtryck. Det är så. Ja, med lite vattenslang och så då menar du? Ja. Det blir alltid det bäst med högtryck, men... Så är det. Men det ser väldigt rent och fräscht ut. Ja, man jämför med förut. Ja, så jag tror att jag står och dra av sig lite. Ja, okej. Så ska vi gå på lite andra grejer. Ja. Så det. Då... Så vi börjar... Nej. Så. Jag använder ju den liften där för att stå raklång med knivarna. Va? Ja, Men den här funkar inte. Vad är det? det var synd för jag vet vad som händer med din rygg ikväll. Nej, men det är ingen fara det här lilla. Men det göra det dagligen är inte så jävla bra. Macho, macho. Så. Det är säkert man kommer inte åt allt och sätta allting. Nej, men herregud, det är ju stor skillnad. Ja. Nu vill inte jag ha din rygg här då igen. Vad sa du? Jag vill inte ha din rygg. Så. Och nu ska du... Slå med knivarna. Ska öka en styrka där. För jag har den ettan till enbart. Vad heter det? Så. Den tar vi andra sidan. Jag kör ettan på alla hagelklippare. Och tvåan på åkare. Det är bra. Så.
Jag såg någonting där under. Ett aggregat kanske? Jag tycker den här knivspindeln ser lite böjd ut. Vet du, det är så lätt att böja sig på den här va? Men jag vet inte. Jag får nog kolla det sen där. Så. Ser knivarna så ut då. Jag brukar lägga upp dem så. Vi balanserar inte knivar här. Överhuvudtaget. Och med balansering menar du? Att de ska vara balanserade, inte wobbla och vibrationer och så då. Okay. Vi hinner inte med det på varje maskin, det funkar inte. Vi ser ju om knivarna är... Då byter vi ut dem istället då. Men balansera kan man göra som är hemmafixade hemma. Kan man köpa en sån balanseringskona och så kan man slipa lite här och där till den inte väger över då. Ja, men det var ju bra tips ändå. Vi lite där. Ja. Jag har varit ute och slipat knivarna. Så jag måste göra sånt tänkte jag. Hänger du med Rebecka? Ja, jag går från Andras. Ja, lite... Vänta. Skäggen uppåt. Så. Så alltså det slipade ska vara uppåt. Så den ska sitta så. Okej? Gud. Nej, jag är för snabb. Nej, men du är för snabb. Jag är för snabb. Det var inte meningen. Upp. Så. Så tar jag den här också. Så. Vad jävla positioner står du. Ja, det är lite så. Uff. Därför är det rätt gött att ha den där jävla liften va? Allt du kan spara. Jag har även tvättat dem här också. De är redan fina. Du har även tvättat dem. Men för du måste prata närmare. Jag har även tvättat dem här. Bra. Jag vet det. Det blir sista gången vi kör med en sån dålig... Men det blir inte dåligt. Men du ska inte gå iväg. Nej, okej. Det är så det är kanske. Och jag vet, jag ska också gå efter. Men Ja. du kan ju prata... Försöka. Nej, jag vet här. Alex skäller aldrig på mig så här. Nej, han vågar inte. Det är bara du som gör det. Konstigt. Ja. Konstigt. Det är därför det blir ordning och reda på de här filmerna. Jag har tvättat den här också. Den ska sitta så. Ja, det var den. Som vi ville att man skulle i alla fall tumma minst 2 gånger om året. Ja, precis. Det vill man. Det vill man. Men det är ju kul för kunden när han kommer och ser det här då va. Det blir lite skillnad. Eller? Mm. Om man nu har lagt sig där och har kollat att det var så. Ja, precis. Men annars sen kan jag se sin åkare på YouTube. Det kan det göra. Se hur fina bra blir. Nu står du åt andra hållet igen och pratar. Det kan han göra så får han se hur fina det blir. Ja. Jag tog min telefon, du vet Den fungerar. den är full med skit och grejer. Va? Jag ska byta ut den. Ja. Jag har haft den i många år. Jag gillar den lilla vet du. Ja. Det är liksom ingen världslig grej. Nej. Nej. Huvudsaken är att du får upp filmerna. Ja. Men då har vi beställt en ny kamera också som kommer snart för det blir kul. Ja. Det blir lite lättare med allting. Ser man varenda por och varenda litet misstag du gör. Ja, precis. Vi ser hur bra du tyckte att den var. Ja.
Nej, ja. Nu ska vi se här. Jag tänkte att jag ska blåsa rent gasreglage och lite grejer där och försöka smörja upp det lite grann där. Jag kände att gasreglaget var lite trögt. Och allting sitter ju i här, vet du. Här sitter det. Och du ser, jag har inte fått väck all skit där heller, va. Det sitter ju stenhårt där. Men ja, som sagt var, det är inte därför vi håller på. Va? Ja, det blir säkert bra. Det känner jag den här killen också, det är en bra stank. Jag sprayar lite där inne. Jag tror lite på varje där. Oj, det är lättare med en gång. Det är lite svårt att Ja, det är svårt att filma för den. filma där nu. Jag tar bara vajern där uppe, va? Lite grann. Så. Ofta så hör jag ju, när jag startar så hör jag ju oljud och så. Och om jag hör något gnissel eller något lagljud här bak eller någonting, då brukar jag ta isär det lite grann och känna på alla lager och allting då. För det är väldigt mycket lagerbyte på de här modellerna. Så är det. Så börjar vi närma oss ett slut. Vi kan gå in här. Bort med ölhållaren. Här ska jag blåsa lite där. Så vaktar jag lite där. Ska jag bara blåsa. Det var smart. Nu så hade vi tvättat detta då, men... Det kan du göra efter filmen. Fast det är lite så tog det säkert där. Då kommer nog att göra en luftdel på den här. Så, ska vi se här. Då har vi en spray som jag använder som jag tycker är väldigt bra, som är lite fett. Och då vill de säkert se vad det är för något. Kedjespray. Det använder jag till kedjorna här. Styrkedja och lite grejer där. Man ser att allting är på bra där. Det sitter små hjul där nere också. Det är svårt att filma detta, Rebecka. Jag tar alla rörliga delar. Blåsande på utsidan här. Så. På 55-60 här. Det var lite leder och grejer där, vet du. Så.
vi se vad de filmar här. Och lite andra grejer här medan du var borta här veckan. Okej. Jag brukar ju alltid lägga lite kopparpasta på batteriet till exempel. Mm. Kolla så poler och så inte är lösa. Jag sprutar ju på detta. Det finns ju en väldigt bra flaska som kopparpasta på spray. Ja. Men jag på det här och vill ju annars jag penslar det. Ja, det blir så. Ja. Han gillar ju pensla eller titta när man penslar och grejer då. Han är väldigt noga med penseln. Det blir så vet du. Jag tror vi börjar närma oss ett slut på den här. Jag tror jag ska gå ut och tvätta den en gång till och blåsa rent den en gång till. Men som sagt var, det är ju inte vårat jobb egentligen här va. Men å andra sidan när den blir så fin så vill man ju ändå göra det ännu finare. Förstår du vad jag menar? Så den blir perfekt. Så är det. Så jag tänkte att vi ska gå in och lite kommentarer också som jag brukar göra det en 5 minuter. Så jag kollar ner tanken här och ser hur det ser ut där. Ser bra ut. Jag kommer bara lägga på den där i och med att jag ska lyfta det så jag kommer inte... Frågan är om det är medel som har gjort att det har blivit så vit, men det tror jag inte. Jag får mig att den var lite vit där. Allt annat ser ju okej ut här, eller hur? Mm. Ja, allt annat är ju... Det är rätt starkt det där jävla medlet va? Den är ju solbelagd där naturligtvis. Ja. Då vet ni alla som har en 2312 en sån här eller Husqvarnas modell som är likvärdig hur man gör. Det finns lite olika motorer som tändstiftet är placerat olika. Den stora motorn är så sitter lite längre bak stiftet för man tar väck en kåpa och lite sånt där. Men vi får snart in en maskin här med. Vi har massvis på åkare på väg in. Och det blir mycket reparationer och mycket servicer till att börja med. Så är det. Så vi har ju flera säsonger. Vi har ju en lågsäsong där vi gör båtar, bilar, traktorer. Vi tar det vi får liksom då. Sen när högsäsongen kommer och då räknar jag med att det startar för oss redan i mars. Så fort solen lyser lite då kommer det in en jävla rush med maskiner. Och sen när det väl bara klippas då kommer det in en rush till. Och sen kommer det ytterligare en rush när alla maskiner går sönder under första klippningarna. Och när alla kommer ut till sina sommarstugor och så. Ja. Och sen håller det på hela sommaren ända fram till december ungefär då va. Så våran lågsäsong är ju januari, februari. Vi har 3 månader max. Sen tänkte jag på det att vi ska ju försöka göra lite filmer nu. Ligga lite i förkant. Du vet, ha lite filmer på lagring så vi kan lägga ut varje dag. För vi åker till Kärringön i 2 veckor. Eller hur? Ja, och sen kan du bli sjuk, alla kan bli sjuka, det kan bli vad som helst. Och det och jag vill ju hålla det här med en film om dagen om det går då. Va? Jag vet att det är mycket filmning. Kan hända någon gång att det inte blir. Ja, men jag tänkte på Kärringön. Då får jag åka med mig med en låda öl och så på berget och fiska makrillen då och lite sådana här grejer. Det kan vara kul eller? Och där hjälpte du en med en båt sist, en norrman. Ja, precis. Och en annan gräsklippare där och så vi kan ju lägga ut i chatten om det är något som har något kul att laga ute på Kärringön. Ja, det brukar ju vilja ha något att göra. Förutom att dricka öl och fiska. Det är så roligt för att varje gång man gör något där ute för någon så får man ju, då blir man ju bjuden på krogen va? Ja, det är roligt. Det är roligt. Ja, det är en fantastisk pärla. Ja, det är det. Är man här nere på västkusten eller Bohuskusten så ska man besöka Kärringön. Vi ska kolla däcktrycket här också innan vi... Oavsett vad vi lägger på nu ska vi småpilla med denna lite mer. Men det är ju i alla fall de nödvändigaste grejerna ni behöver göra i alla fall. Om ni gör detta hemma då va. Så spara på denna fix. 2 500 ungefär. Det är för koppigt.
Vi ska sätta så där riktigt ordentligt. Då tar det efter. Och så vifta bort där veckan då. Veckan. Jag kan göra en vanlig service på en komaskin, Jaha. tänkte jag. Och det var ju starkt. Det enda jag inte vill göra det är att slipa knivarna. Du kan göra ett försök. Nej. Jo. Men jag gillar inte när det kommer en massa så här... Nej, du kan göra ett försök. Eller? Uff. Det kan du göra. Det får bli lite varmare ute. Kan ha handskar och glasögon och allting på dig. Ja, det ska man ju ha, så att... I alla fall glasögon. Så. Imorgon tror jag vi ska ta in en K7 som inte startar. Jag tror att jag ska göra den imorgon. För jag vet att det är många som frågar efter den. Så den är nog populär om vi kan få ut den. Vi tar lite så här då. Prenumeranter 10 874. Jag tror du öppnade det på den datorn, va? Ja. Jag tror du öppnade det på den ja. datorn. Innan batteriet dör här igen. Ja, okej. Då ska vi se. Jag kan inte hämta mina briller där då. Så är det med åldern. Då behövs det såna här. Mm. Ska vi se. Tack. Varsågod. Hej! Hej. Tjenare. Och är brandmannen på besök. Ja. Jobbar du kvar där eller? Ja. Ja, du gör det ja. Ett tag till jag tänkte kämpa på innan man får gå i pension. Ja, det är bra. Ja. Det är gött. Då ska vi se. Då tar du den. Det är bara en service på den va? Det är något fel på den? Nej, de här delarna. Ja, då ska vi se här. Ska vi se här. Då ska jag bara ta fram det här. Nu har jag svarat vissa har inte svarat överhuvudtaget då. 13 minuter sedan. Claes Svantesson. Hej, goda filmer. Jag har en fråga. Kärcher hetvatten. HDS 995. Modell 14139. 200 bar. En 93. Jag skulle vilja se en pumpbild. Skiss hur givaren sitter. Jag har en vakuumslang. Var den ska vara ansluten. Kan inte jag få bara ladda den där? Tack så jättemycket. Pausa lite där. Ja, jag ska bara göra så. Jo, Claes, du måste ringa mig för jag måste ha serienummer och grejer på den. Sen kan jag självklart ta fram en sprängskiss till dig och skicka den till dig. Det är inga problem. Men du får ringa oss till verkstaden. Jag kommer skriva det på mejlet här också. Gött. Då ska vi se här. Då har vi Christer Dahlbäck. Hej, du visade oljestickan. Kom att tänka på att vissa motorer ska kollas med stickan nedskruvad i nivån. Annars blir det fel och vissa kanske ska kollas på annat sätt. Tackar för att ni tar er tid och lära ut hur man gör. Värdesätter meck med högstryckstvättar. Ja, det kommer igen här nu. Jo, vissa är ju så att de ska ända ner och vissa kan man läsa där uppe. Men det skiljer en sån här bit så det är ingen fara på taket. Utan ni lägger nivån ungefär där så är det bra. Så jättenoga är det inte. Så är det. För då får man hålla på och kolla oljan stup i ett varenda en dag. Va? För den försvinner och den liksom... Så lite mer eller lite under är helt okej. Håll er bara i närheten där. Så är det. Magnus Johansson, varför sätter du inte Jakob i arbete och servar en gräsklippare eller något typ? Det klarar mina döttrar 15 och 18 år. De servar sina mopeder själva, då klarar Jakob det också. Måste lita på sina nära och kära. Ser att du har problem med det att lita på andra. Du vill gärna göra allt själv och ha koll. Med vänliga hälsningar Magnus. Ja, det stämmer verkligen. Jag har ett väldigt kontrollbehov själv. Det har jag faktiskt.
Men han får ju gärna göra lättare grejer. Men, jag tror inte han vill inte bli pressad. Nej, han vill inte detta överhuvudtaget. Han har ju sagt det till oss. Ja. Så det är därför vi inte pressar han till det. Men en dag kanske han gör det. Men han ska få göra det. Sen är det så här under högsäsongen jag hinner inte med detta. Och att han ska stå där och skruva och grejer då, va? Jag gör inte det tyvärr. Men han ska få kämpa lite mer med det med skruvandet. Det ska vi se till. Så är det. Men det, omtanken var ju fin. Ja, jättebra. Som skrev. Ja. Och grattis till dina döttrar. Ja, precis. Duktiga döttrar faktiskt. Så är det. Jag har nog svarat de flesta här. Så jag tror att vi nöjer oss med det lilla korta där. Det gör vi. Jag känner mig lite stressad och köra vidare här. Men vi gör så här. Nu ska jag ut och göra en liten extra dusch på den. Sen får den vara klar. Så får vi se vad vi tar för projekt imorgon. Men jag tror att det blir någon av tvättarna här. Det har kommit till flera tvättar här. Jag tror att det blir K7. Sen var det någon annan kille också som skrev, såg jag, om något. Hej, har du något handtag till K7 hemma? Och det är säkert den elektroniska med blåtandsjusteringen där. Och det har vi hemma. Så ring oss. Så kan vi skicka ett sånt till dig. Så glöm inte att prenumerera, gilla, gå ut och titta lite. Nu har det kommit, vi gör nog en film om det, Rebecka, med nyheter och allting. Vi saknar innan 2 veckor kommer det. Det är ju några Halland kvar där. Så mixar vi ihop någonting av det och släpper en film på det. Det kan vara kul. Så glöm inte att prenumerera nu. Släng iväg en kommentar. Så hörs vi imorgon. Ha det gött, hej! Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstan. Vi vet vad som gäller. Gräsklippare lagas. Ja, det smäller och skäller. Motorsåg, trimmer, högt tryck på rad. Vi skruvar och fixar tills maskinen är glad. Gräsklipparmannen i Fjärås.